Nu har vi honom framför kameran istället för bakom och står sig med Erik Johansson. Magnus Eriksson, vinst här. 5-2 blev det till slut. Hur ser du på matchen mot Falkenberg? Ja, jag tycker vi... någonstans så är det det här vi har pratat om hela tiden, att vara starka här i Allsvenskan trots Europaspel och så vidare. Och efter en kvart 20-25 så... efter det tycker jag att vi gör en fantastiskt bra match. Håller i bollen och gör det svårt för dem. Och sen så gör vi målen också när vi, det känns som att det behövs. Det är starkt. Malmö FF har varit ett av de lagen som gjort mest mål i Allsvenskan. Men förra matchen mot Kalmar så låg ni under med 1-0, hämtade upp det. Likadant här, 0-1, hämtade upp det. Hur viktigt tror du att få känna på just att ligga under? Ja, det är bra. Men någonstans så jag... har vi 90 minuter på oss, och det vet du om. Vi hade de här i premiären, det stod 0-0 i halvtid. Och jag tror vi gör 1-0 i 70 eller något sånt där. Så att, en match håller på i 90 minuter och vi vet att vi är bra tränare och fysiskt starka. Så att, det är liksom, vi spelar på i 90 minuter och efter det brukar vi vara i hamn. Så att det är gött, det är en god känsla. Dagen till ära så hade även Åge Harade valt att placera dig på mittfältet. Hur tyckte du att det gick? Det var lite ovant första liksom för laget första 2025 när vi inte riktigt var med. Men jag tycker att ju mer matchen går desto mer kommer man in i det. Och det var ju sagt att jag skulle ha en lite offensivare roll, men jag kanske inte skulle lämna honom så ensam som det blev ibland. Men man lär sig. Och det, jag tyckte att det blev bra sen till slut. Och skötte det på ett bra sätt, vinner med 5-2, så att, det är fullt godkänt. Hur känns det att ha lite mer boll än vanligt? Det är kul, man vill ha boll. Det vet man ju som forward när man springer runt i en hel match och knappt rör boll. Då kommer man längre och längre ner och någonstans så nu så får man boll hela tiden och vara på tå och så vidare. Så att, jag slog bort någon boll i första, men sen tyckte jag det var ganska safe, så det var bra. Sparta Prag nu på onsdag. Hur går tankarna redan nu? Nej, det är, någonstans ska vi ta det lugnt ikväll och vila kroppen. Imorgon ska vi ta det lugnt också. Sen på onsdag, eller på måndag så är det full fokus på det. Och 2-0 är långt ifrån omöjligt. Så att, det är bara att gasa på. Vi vet att vi kan, så det är bara att ta fram det. Visa det tillsammans med allihopa publiken så att vi fyller stadion nu. Vi vet vi kan. Vi vet vi kan 2-0 till Malmö. Tack.